Hej igen. Fortfarande så är det ett fantastiskt väder. Och jag bara passa på i vårsolens glans och bli lite kulör. Ta det lite lugnt i början kanske. Nu har jag även börjat komma samtal till min mamma ifrån diverse håll och kanter som skojar och dribblar. Så att ja, någon som påstod att han var från polisen och att jag hade kidnappat någon tjej. Och min mamma, hon blev ju helt hysterisk nästan, eller ja, blev lite upprörd. Och sen så avslutade samtalet med att det var bara på skoj. Så att, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det verkar som att mantisarna sprider det här nu till andra i min omgivning som ska försöka börja tänka själv. Jag vet inte. Jag ser det så. Vet inte långt ifrån allt som händer i den här processen. Det är klart folk blir rädda. För det man inte vet och känner till. Särskilt när det är inte är liksom face to face, utan man hör en röst som säger och så vidare. Jag får ju 25-30 samtal om dagen, och det är ju inte alla som är mantisar eller atlantisar som de kallar sig, utan det är även andra. Jag försöker bara lyssna och lära. Ibland så stänger jag av, så att säga. Ibland så är det så trist och förutsägbart att jag inte har någon lust att lyssna. Annars så vill jag bara komplettera det jag sa i morse lite. Att jag tror ju mer på att det finns en hemlig satellit, så att säga. The Black Knight Satellite, riddarsatelliten, än att det finns ett Akashic Record som den spirituella världen hävdar att det finns. Jag vill bara upprepa det. Det låter lite mer sannolikt. Det som Damon T. Berry berättar om. Och att det är inte bara han. Det finns en svart satellit som har funnits här länge. Men återigen, NASA och diverse regeringar har ingen lust att berätta om detta, utan det är hemligt. Classified. Och man frågar, ja, vem vet? Enligt de här mantisarna så säger de att det är deras. Och de har gett mig ett ja på att det är via den som kommunikation sker och telepati sker. Men som sagt, allt de säger och allt är ju inte sant heller. Så att, vad ska man veta? Det är liksom inte meningen att man ska veta. Det är bara att man ska kanske använda sitt eget tänkande och sin egen logik. Ett Akashic Record ska enligt den spirituella världen vara att man, om man öppnar sitt tredje öga, alltså slutar med att ta in flor och meditera och ändra sin kost och så vidare, så man öppnar sitt tredje öga, då kan vissa personer då få kontakt med Akashic Record. Så har jag tolkat den spirituella världen. Och i Akashic Record ska då finnas all samlad kunskap för nu och i framtiden. För mig är det liksom väldigt, väldigt mycket mer suspekt än att det ska finnas en svart satellit som kommunicerar och som har möjlighet via troligtvis ljus eller någon form av vågor, ljud kanske, göra detta. Om man nu tänker att de utvecklas och utvecklas och utvecklas och kan mycket mer än vi och så vidare. Det är för mig mer logiskt och troligt. Och på vilket sätt det då handlar om att det är indigos som har de här generna,
Det vet jag heller inte. Jag har liksom ingen aning. Jag bara tror att det har med det att göra. Eftersom vi alla har ett programmerat syfte så att säga från början. Sannolikt. Och Indigos är enligt Tom Hartman de som i evolutionen alltid har haft annorlunda förmågor. Och det är också väldigt lustigt då att det sprids via chemtrails och det smutsas ner och så vidare för att och ges ADHD-mediciner och diverse andra saker för just denna grupp av individer ifrån myndigheterna systematiskt ökar trots att Tom Hartman har fått amerikanska psykologförbundet att hålla med om att han har rätt, så att säga, att det är miljön det handlar om och det är den vi måste jobba med. Så ja, det var en liten uppföljare till morgonens talk, kan man säga. Jag vet inte riktigt om jag ska ta mig iväg idag. Jag tror inte det. Det blir någon träningsrunda istället på rullskidor, känner jag för. Jag har inte gjort det här. Ha det så bra och ta vara på det nu. Jag tror att jag ska försöka dela Tom Hartmans YouTube-klipp under här. Och någonting om Akashic Record kanske.